du mig med snyggaste vinkel. Exakt. Det är bra. Jag hade en deltagare på ett event en gång som sa att hon bara gick med fulare vänner för att hon själv skulle vara snygg. Uppdukade frukosten. Så fint. Man gör det så fint när man är influencer. Ja, titta vad fint. Det här är liksom the real deal. Sen kanske man får en liten uppstyrd version sen också. Och här är mina tomtar som klättrar. Men klättrar de upp eller har de halkat ner? Vi är fortfarande osäkra. Det är det som är grejen med konst. Man får ju avgöra själv hur man känner att tomtarnas resa är. Hur känner du att tomtarnas resa är? Men jag saknar att de ska ha någon julklappssäck på sig. Men de övar vi ju, kommer vi fram till igår. Det här är Santa Bootcamp. Upp, tänker jag då. Han ja, öva. Det känns rimligt. Mm. The content creator has done it again. Är det den röda? Det blir så mycket content när man har influencers på besök. Mm. Hej! Melinda här, internet. Det är den 14 december. Och jag har besökt Sara. Woho! Och, behind the camera. Behind the camera, jag såg henne innan. Jaha. Och vi ska äta julmat till frukost. Och, Linda, du har en lampa i huvudet, jag gör så här. Ja, nu har jag ställt en plastpåse in i luften. Jag måste bara städa här. Nu! Oj, vad snyggt! Oj, vad snyggt! Ding! Ja, och den här veckan så får jag besöka Sara. Sen ska jag få lite annat besök och det är jättefint väder. Vem skulle du få besöka mer? Frida. Ja. Jag tänkte att ni skulle få hänga med i lite pre-julstöks-vlogg. Ja, du vet lite. Gud, så mysigt känner jag. Vad bra. Det här är lite grann som när... du vet hon som har gjort de här julsändningarna. Förra året var det med Clara Lidström. Men Susanne Skafferi... oj, nu, jag får inte ta bort handen där. I hennes produktioner, hon kör såhär slow tv på SVT. Mm-hmm. Då är det ju en röst som är bakom kameran som pratar. Det känns väldigt tryggt. Jag känner att jag är den rösten. Och att du syns. Toppen. Mm. Är du kvar här då rösten fram till jul? Ja. Det beror på vad som bjuds till middag. Mm. Jag lagade mat igår. Kolla här. Och så sen så klipper man in. Hej, hej! Lalinda! Lalinda lagar mat. Det här är inte en syn man ser ofta. Det här är mat-tv nu. Det här är... ja. Okej. Okay. Vart är vi någonstans? Vi är hemma hos mig i Älvsmark utanför Övik. Mm. Ja. Vi har tagit oss, eller jag har tagit mig från Tornedalen till Västernorrlands län. Bra, snyggt. Mm. Ångermanlands landskap. Perfekt. Det är en av oss som har två som är, vi har olika vitspeciella. Mm. Berätta hur imponerad du är nu. Alltså jag är jätteimponerad. Jag tar det som en enorm komplimang. Att jag har lagat mat. Ja men alltså, exakt. Går det bra? Nej. Men det här löser vi. Ja, det där är inte mitt fel. Nej, det var den där textpanens fel. Nej men alltså, tänk att du har lagat mat. Jag på dig. Tänk. Ja. Tänk att jag har lagat mat. Men jag liksom ser det som en, inte en uppoffring men... Men du är lite special. Ja, jag tar mycket pengar här. Personerna som du intervjuar i We Are Influencers, som själva är då influencers, det vill säga som själva är engagerade i att skapa innehåll på sin Instagram till exempel eller blogg och säger så här: nej men jag följer inga konton, jag läser inte bloggar, då tänker jag så här: vilken affärsperson i någon annan bransch, för om vi ska ta det här seriöst och vilja tjäna pengar på det, då måste vi se oss som att vi är en professionell aktör, i vilken annan bransch kan man säga så här: men jag har ingen koll på mina konkurrenter. Nej, så oproffsigt. Jag tänker så här: lågvattenmärke varenda gång för liksom, inte för dig, men för så här, jag didn't do nothing. Nej, men för hur jag uppfattar den personen. Det är så här: ja, du har bara halkat på ett bananskal. Tur för dig, men varför ska jag inspireras av dig då? Du måste väl ha någon plan. Men då är det ju mitt fel, eftersom att då har jag ju valt att intervjua de här personerna. Nej, men nej, ja. Så kan man inte se det. Men jag ser också på så att det har blivit lite genom en jargong och vara så lite nonchig kring så här att jag är så bra så jag behöver inte ha koll på någonting. Jaha, annat. Så uppfattar jag det. Och för mig så är inte det en positiv grej, utan jag blir mycket mer inspirerad och liksom respekterar den här affärspersonen mycket mer om jag så här: fan, proffsigt att ha koll och ha en plan och vilja engagera sig och bry sig om vad andra också gör. För det är en tillgång. Mår du bra där borta? Ja. Du ser ut att ha det ganska mysigt. Alltså, jättebra. Men gud vad härligt. Min analoga kalender så jag har bara skriva. Ja, ja.
Vad bra jobb, eller? Ja, men du ser, här kommer det in handy att ha en analog kalender. Ja, och så har jag jättemånga skrivböcker. Så jävla skönt. Älskar jag skriva med papper och penna. Mycket bra, det blir en då. Ja, vi har ju suttit här och försökt arbeta ett par timmar och internet går inte så bra. Så nu sitter telefonkö till 3, eller jag har pratat med 3, men nu jag blev vidare skickad till någon annan på 3, oklart vem. Men om hen kan hjälpa oss komma ovanför 0,27 megabit per sekund så toppen. Nu åker vi tjejbil på äventyr. Jajamän. Hur går det med internet? Pretty dåligt. Jag kan meddela att masten som inte funkar, den ligger där. Titta, där lyser den. Där är den. Ja, kan inte du klättra upp där lite? Mm. Det är den som inte funkar. Internet funkar inte just nu. Så därför åker vi på ICA och köper godis istället. Rimligt. Jag tänkte, jag ska göra middag kväll och jag frågade just Linda om att gilla brysselkål. Och jag tror att du tänkte så här: blir det bara brysselkål? tycker du att jag äter onyttigt? Nej, men det var så här, frågan var lite dåligt ställd. Så här, det ska vara en ingrediens i en större helhet. Också. Jag förstår. Ja, men då säger jag ja. Om brysselkålen kommer med smör. Ja, exakt. Mm. Men jag kan stoppa in lite smör. Ja, men tack. Det blir perfekt. Nu är vi tillbaka hemma och fortfarande inget internet. Men fantastiskt god suröl. Den här. Salted licorice raspberry sour från Coolhead. Alltså, den har också färgen som man vill att en suröl ska ha. Det här var riktigt jävla gott. Alltså, vi är nu mellan 4,5 och 5 på min. Mm. Vad känner du? Alltså, jag var skeptisk för jag gillar inte lagret jättemycket. Det här är som att dricka en syrlig hallonlakritsskalle. Ja, så exakt så. Syrlig hallonlakritsskalle. Den är mjuk och liksom lite så krämig också på gommen. Mm. Fast liksom sur på läpparna. Exakt så. Ja. Mm. Det gillar man ju. Alltså, stark köprekommendation. Verkligen, vilken tur att vi har 2. Aha. Vi hade råkat köpa varsin. Ja, fyra. Och jag gjorde ju häromdagen, så gjorde jag mitt företagsår 2021 en tillbakablick. Så här ser den ut. Det här är ju då Jennifer Sandström, min vän och hennes kollega Kugge, som har gjort i sitt företagsprojekt Let Me Create, så har de ju gjort då den här guiden. Och då var ju då det här första, det handlar om att sammanfatta sitt år som har varit. Och nu kommer alltså del 2 som är då mitt företagsår 2022, mål och planer. Har du gjort sammanfattningen inte? Ja. I've been a good girl, jag hoppar inte direkt till det som är roligt. Jag kanske inte har gjort den. Jag kanske inte har skrivit mil på varje grej. Men jag har fyllt i. Förutom hur mycket har du jobbat i timmar under 2021? Jag bara, det fan vet jag. Och jag tycker inte den är så relevant. Om jag ska vara helt ärlig. För att, så här. Missförstå mig rätt. Jag är ju inte konsult. Utan jag jobbar med mina egna produkter. Och jag jobbar så mycket som behövs. Och så mycket som känns, alltså så mycket som jag tycker känns bra. Alltså jag utmanar inte min hälsa för att jobba. Så därför så tycker jag inte det är så relevant att jag har jobbat ett visst antal timmar. Utan mer relevant att jag faktiskt, vad jag faktiskt har gjort. Följdfråga. Utifrån timmar och liksom hur mycket man, såhär, din effort liksom, om det nu räknas i timmar. Tycker du att du har jobbat lagom antal timmar, för få eller för många? Det är en väldigt, och jag tror att det står här under också. Se över hur mycket du lägger din tid på och jämför det med dina inkomster för att få en överblick. Om du registrerar dina timmar kan du nu sammanfatta hur mycket tid du lagt på olika uppdrag. Om du inte har exakt koll kan du göra en uppskattning och fundera, känns det som en bra fördelning? Alltså jag måste ändå säga att jag tycker att jag har jobbat, alltså jag vill säga för lite. Men jag tror att det betyder att jag bara jobbat lagom. För att jag tycker att det känns som att jag inte har varit så effektiv. Men jag vet också att det beror på att jag har varit lite snäll mot mig själv. Och liksom backat när vissa dagar inte har funkat. Så att, som svar på din fråga. Det känns som att jag har jobbat för lite, men jag har nog jobbat lagom. Jag tänker att jag vill ju
så här, jobba mindre rent generellt. Så jag tänker så här, jag vill inte jobba 100%, utan ja, men 80% känns lagom. Och utifrån det, för det är ju lätt liksom att jobba enligt normen, så man ska bara hålla på och jobba hela tiden, måndag, fredag, bla bla bla. Och så här, det är ganska svårt att hålla sig till sin målsättning då, så jag kan ju tycka att jag har absolut jobbat alldeles för mycket. Och det är inte så här relation till pengar för att per timme, för det är jättebra. Men jag vill ju inte jobba så mycket, så utifrån den liksom så måste jag skärpa mig, jobba mindre. Väldigt bra insikt. Jag... Tänka mig in i det. Men sen är det också så här. Och det här är ju lite deppigt. Här kommer en liten deppig version. Därför att, en liten deppig del. För att jag har inte så mycket annat att göra. Förutom att jobba. Jag har inte så mycket annat i mitt liv som är liksom, som upptar min tid. Och sen är det också en annan fråga är, vad räknas som jobb? Alltså, när man jobbar som vi gör så är det så här, ja men att scrolla Instagram eller att svara på DM eller du vet så här, är det jobb? Räknas det som jobb? För att i så fall har jag ju jobbat väldigt mycket. Men alltså jag tycker det är en svår fråga, samt att just det här att hade jag haft annat som pockade på min uppmärksamhet, då hade jag förmodligen inte jobbat lika mycket. Men jag har ingen familj och mina djur är väldigt lätthanterliga och jag har liksom, och det är väl lite därför jag försöker liksom, nu när vi pratar om så här skidåkning och outdoor och mountainbike och allt sånt där, så känner jag så här, jag behöver en hobby. Jag har också köpt en målningskurs, en webbkurs om målning, alltså måla tavlor, akrylmålning. Jag håller ju också på att skriva låtar, så att jag är lite så här, jag jobbar lite på det här att skaffa mig en hobby typ. Är det här min 40-årskris, Sara? Nej, men jag tycker det låter underbart. Bra kris. Bra kris. Bra kris. Nej, men nu ska vi alltså, för att gå vidare här då, så ska vi alltså in på del 2 av den här företaget, mitt företagsår. För att vi har inget internet. Alltså det här med att inte ha något internet. Då får man jobba analogt. Då får man jobba analogt. Alltså jag satt ju i telefonkö med 3 i en halvtimme. Och efter att ha suttit med 4 olika personer så kom vi fram till att det var något fel på min mast. Vilket betyder att I'm probably not getting internet back tonight. Så då får vi ju jobba analogt. Så nu håller Sara på att laga mat och jag, och samtidigt som vi då ska börja med det här företagsårplaneringen. Och det jag ska komma fram till i det här, kära vänner, är att den första frågan är mitt varför. Och det här är ju då väldigt intressant. För att mitt varför är... Vad letar du nu? Honung. Det har ingen flytande. Men jag har i... där. Det här med mitt varför, jag återkommer. Jag hade tänkt att jag skulle göra en egen video om mitt varför. Så den kommer sen. Detta mästerverk som den här har skapat. Alltså det är så mycket grejer som är i vägen. Jag känner att det här är inte en vinnarmiddag i Han borta hos mig. Men det var nice ändå. Blandar mat. Jag kände mig otroligt hedrad och spänd på det här. Däremot, den här öden Linda, minus 3 poäng. Minus 3 poäng för Kitty Butthole. Ett värdigt namn med andra ord. Det smakar som lika tvål. Det här är då lite potatis och brysselkål som jag gjort i ugn och lite lök. Salladsprylar sa du alldeles. Och salladsprylar. Salladsprylar. Mm. Salladsprylar, sen har jag stekt lite sidfläsk. Vet inte om man ska göra det egentligen, men det gjorde jag. Jag älskar ändå det här att säga, nej men det är inte säkert att det här blir bra, men det var kul. Det måste ju testas fram, jag gillar liksom förändring. Mm. Sen så, jag gillar att liksom så här, hyvla morötter med osthyvel. Mm. Men om osthyveln tar för mycket, vilket är jättebra när man ska äta ost, för man gillar tjocka ostskivor. Ja. Men däremot så blir ju då, morotsskivorna blir ju liksom mer av stickor. Så att de skulle vara lite härliga. Men jag var tvungen att skära dem lite grann så att de inte är det tänkt. Och sen hackade hasselnötter, för man vill ha olika kontraster i rätt. Mm. Så att morötterna fyller ju den här knaperkontrasten. Mm. Och potatisen är lite mer mjuk. Exakt. Sen har vi en dressings- och såsbuffé. Det här är hela min såsbuffé. La Linda style.
Vad är du nervös över? Att jag ska vara dålig. Ja. Men lesson number one in life. När man är ny på någonting så är man oftast dålig. Ja. Eller som Pippi säger. Det här har jag inte gjort förut. Det här kan jag. Säkert. Den kan man också ha. Står de fina? Jättefina. Ser ut som ett proffs. Ja. Nej. Men det är okej. Man gör också covid-tester här så att... Det är därför det. Jaha, är det för så mycket folk? Ja, förmodligen. Blinkar den här då? Oj, oj. Försökte när den sticker iväg. Jag har fortfarande inte fått på mig andra skidan. Då kanske jag inte ska ta på mig stavarna. Nej. Ah, hjälp! Åh, herregud. Jag gör fel nu. Ja, det gör jag. Igen. Alltså gud, jag är ju svettig redan. Jag gör rätt. Oj, nu blev det upp för. Oj, oj. Oj, oj. Hjälp. Hjälp. Mamma. Okej. Okej. Men fint är det. Det här går jättefort. Oj. Oj, oj, nu svänger vi. Oj. Det gick bra. Hej. Hej, hur känns det? Ja, men alltså, jag har jätteont i fötterna. Vi har åkt 200 meter. Nej, nu har vi åkt typ 700, nästan 20 meter tror jag. Tror du? Ja, det tog inte jag. 700 meter tror jag. Inte 200. Jag har ju nya, fräscha, supersnabba skidor. Jag har nya för mig skidor. Ja, exakt. Sara har mina 90-tals skidor. Mm. Men alltså, jag tycker att du sköter det här väldigt bra. Speciellt i din långa dunrock. Ja. Ja. Och mina lite korta stavar. Det här kan jag åka alpint med nästan. Ja, men på det här sättet så blir vi ungefär lika bra. Du får ett litet handikapp. Perfekt, jag har roligt. Eller är det jag som får handikapp? Jag vet inte hur det är. Det är fint i alla fall, titta. Så fint. Och jag tror att det här kan bli bra. Jag måste bara inte göra det en gång per år. Undrar vart micken är på den här. Den här känns på riktigt läskig. För om jag bara åker här, då kommer jag ligga där borta vid Lyckstorpen. Och sprattla. Nej, men det kan jag nästan lova. Nej, men det är spår. Om du bara står i spåret så kommer du följa spåret. Skidorna vill åka spåret. Du måste aktivt lyfta på foten här om för din tid ska åka utanför spåret. Det är en backe, absolut. Det är en backe, absolut. Inte att förminska hur du känner just nu. Ja, vad är det största som kan hända? Jag trillar. Bryt ett ben. Det behöver ju vården. Okej. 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 Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, jag lever. Jag lever. Jag lever. Jag lever. Jag lever. Gud vad bra. Oh, fuck me. Den fortsatte ju för fan bara den jävla backen. Den tog ju aldrig slut. Den bara, ja men det är bara en liten backe. Och så sen så bara, oj, det här kommer en till. Och här kommer en till. Det finns panikspår från mina stavar bredvid. Åh, oh, åh. Oh, och kul samtidigt. Nu kommer den här vid. Vart det går. Hon måste staka sig fram. Har du dåliga skidor eller? Hur gick det idag, Sara? Men jag är nöjd med din insats. Alltså, med min insats? Ja, är du nöjd med dina skidor? De har mycket. Men det gjorde inte så mycket. För att, men dels att du kom ut. Ja. Det är alltid svårt när man ska prova någonting nytt och känner motstånd. Då har jag ändå åkt skidor ett par gånger. Men när man gör det en gång per år, då räknas det inte riktigt. Nej, men det är inte liksom, det är regelbundet, men inte tillräckligt regelbundet. Nej, men det är regelbundet. Du trillade inte den där gången. Jag gjorde inte det. Nej. Det är så väldigt bra. Bra balans. Tack så mycket. Men den här nedförsbacken som aldrig slutade, där var jag lite så här. Det här kommer gå så där. Det är så kontrollerat. Men jag försökte verkligen så här. Nu ska vi inte, don't jinx it. Nej. Nej, jag kommer inte att trillas. Nej. Utan jag försökte bara, oh, den sista nedförsbacken, då bara blundade. Nej, men det var skönt. Ja. Vadå, njöt jag lite. Det är flowigt. Ja. Mm. Ja, flowigt. Ja. Hur ofta kommer du åka längre då? Min målsättning är en gång i veckan i alla fall. Fantastiskt. Ja, men jag tänker att det är ett bra, rimligt mål. Mm. Det var bra spår där. Väldigt bra spår där. Jag vet inte. Vi var på skyttis. Mm. Det kändes bra. Jag är nöjd. Kall som fan. Jag ser fram emot att fortsätta skidkarriär. Ja, det finns potential. Det är bra. Utvecklings. Det kommer vara en brant utvecklingskurva. Ja, literally. Brant rakt upp bara. Ja. Mm. Uppför är svårt alltså. Hej och välkommen till fredag. Jag är på väg till Domsjö, andra sidan stan, för att göra mina naglar. De är ganska utväxta nu. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, om jag ska behålla längden eller om jag ska kapa ner dem. Jag älskar långa naglar, men det är väldigt svårt att skriva på datorn. Alltså, tangentbord. Jag slår på fel tangenter hela tiden. Ilandsproblem, jag vet. Men man blir inte så pepp på att skriva när man liksom, när det inte är flowigt. Det är samma skit på tvättmaskinen då. Ja. Jag hade en hund igår som han kom och la sig och skedade med mig igår. Han var så varm och gosig. En kund? En hund. Nej, inte en kund. Nej, vi sa det. Vad var det vi sa idag så här? Kunde få, vi sa någonting om att de kunde ligga, så bara, nej, de får inte ligga här, de får ligga hemma. Jag kommer inte ihåg vilket sammanhang det var, det lät. En kvinna som berättade att hon och 10 andra klockan är 8:30 och nu står jag och lagar mat. Kolla på Hanna Oliero som kör live på Instagram. Hon ska ut och partaja. Jag gör tacos. Men den smakar fan lite saffran och liksom
ganska bäsk. Inte som sur, men som... Men det är saffrande. Tips! Jag skulle säga att det här är för surölspersonen. För även om den inte... Alltså det är nog suröl, men den smakar liksom ganska bäsk. Jag har precis klivit upp. God morgon! Uppenbarligen så behövde jag sova. Uppenbarligen så var jag trött. Så att jag ger mig själv det. Jenny ringde typ 10. Och bara, kan du köpa med dig det här och det här inför ikväll? Och jag bara, åh, är det vi ska göra ikväll? Hon bara, ja men vi ska lite julmys hos mig. Det var du har tackat jag. Och jag bara, ja men vad bra, vilken tur att jag inte har någon annan inbokat. För att det blir julmys hos Jenny ikväll. Största anledningen till att jag skaffade klockan, det var ju för att jag vill liksom börja sova bättre och få koll på sömnen. Så nu ska jag ställa in sömnen. Kväll, fast jag hade glömt bort det. Men nu har jag faktiskt lyckats ta mig samman och är snart på väg dit. Sen såklart, men ja. Ja. Så lite dekubal på läpparna. Ja! Jag frågade på Instagram häromdagen, för jag har så sjukt torra läppar just nu. Så jag var och köpte 3 olika grejer igår. Bland annat dekubal Lips and Dry Spots, någonting. Den har varit väldigt bra för läpparna. Nu har jag täppt på mig sen jag duschade. Gotta do it. Tackar! Och det var liksom en lagom. Morsan hade blivit bjuden till en magnet. Som är... Mycket bra. Oj, nu var du nära. Nu skakar du lite på det. I know that you are having a hard time right now. Första regeln om man gör en pepparkaka. Maxa seems to crumble around you. I know that you all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what's best for you. Det här är ju lifehacket. Ja, eller hur är det? Ja, det är ju färdigbyggd där. Det är snickaren där borta som satt ihop. Ja, han tar apelsin så länge. Du skickar faktura. Ja, right now. That everything is gonna be, is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what is best for you. Att som brukligt så slår man sönder sina pepparkakshus. Om man känner att man... Så allting var for nothing?
Nej, vad ska jag äta upp dem? Ja, okej. Okay. Klara. Färdiga. Jag var jätterädd. Det här var jag inte med på. Jag var inte med. Är det här samhällsskydd och beredskap? Alltså man får ju sällan demolera. Ja, men nu så. Men nu så. Det där var ju mesigt. Ja, du. Ta i. Nej, du hundar. Nej, du får inte sånt där. Behöver du någon verifikation på kanske en faktura från 1999? Vad jag har är detta? Jag har hittat permen. Detta är alltså ett UF-företag, ung företagsamhet, som jag och Jenny hade tillsammans 1999. Vi fick ju press på det här, vet du. Vi fick press. Kolla in de små barnen. Så här ser det ut nu. Vi är ju ganska lika varandra. Trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best for you. Hittat till öden och Anki. Det är jättevarmt här inne för att vi har en tunnbröd ugn, bakugn, som därför är helt halvt påklädd här. Anki är ju faktiskt en av mina elever och har nu startat tunnbröd bagarstuga i öden. För det här var en gammal dröm du hade. Det här är ju en gammal familjegård typ. Ja, exakt. Jag har drömt om det här sedan jag var 20. Och det är jättelänge sedan. Ett halvt liv. Men det har blivit så fint. Och den är ganska nybyggd. Hur gammal är den? Typ 3 veckor. 3 veckor. Hur många gånger har du bagat här? Typ 7. Så nu har hon öppet hus här. Så nu har jag köpt med mig tunnbröd hem. Det är ju riktigt lyxigt. Oj, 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 oj.